de säger, vi har valt dig, du är drottningen på balen. Och de tar mig under armen och de nästan föser in mig. I den stora spegelsalen blir det tyst och alla stirrar. Och de ler med rovdjurständer medan isbitarna klirrar. Det är tyst i spegelsalen och jag tänker, jag är galen. Det som händer, händer inte. Allt är hungerfantasier. Och en mardröm fylld av spöken. Tills en man med krokodilskäft väser till mig. Får jag bli er kavaljer i valsen, fröken? Och vi dansar som besatta. Klackar, slår och sidan frasar. Och jag hör dem alla skratta medan hela världen rasar. Och champagnekorkar smäller och kristallkronorna blänker. Och den gamla generalen flinar mot mig. Och jag tänker, vad har du drömt? Och jag skriker mitt i dansen och musiken slutar spela. Ni har inga liv att leva. Det är bara hån det hela. Och jag slänger av mig minken och jag ger dem pärlhalsbanden. Och jag kastar undan drinken som jag ännu bär i handen. Och jag ser på deras slappa ansikten och falska tänder och jag letar i min kappa efter stickan. Och jag vänder mig emot den skrämda hopen som står vacklande framför mig. Jag har ingenting att mista, ingen herres hand att slicka. Jag har spart min allra sista lilla tunna svavelsticka. Om ni närmar er och rör mig kan det hända att jag bränner er till aska än i sänder innan vi blir sönderbrända. För den eld som ni vill tända vill jag inte att ni tänder. Jag stoppar ner min sticka. Detta sista hopp jag äger i min tunna kappas ficka. Och jag skyndar ut från balen, åter hungrig, trött och frusen, står jag där på trottoaren. Och jag sjunger medan ljusen långsamt slocknar i lokalen. Mm. Kent Anderssons version av Flickan med svavelstickarna. Mm. Sitt kvar, vi är strax... Hej Torsten, hey. Välkommen hem får man säga, från New York. Ja, ja. Där såg man att du var hos konkurrenterna. Over there, ja. Ja, du var inte så imponerad av Manhattan och New York, förstod jag. Nej, jag tyckte att jag kunde bättre engelska än vad de kunde. Men gillar du inte, en del tycker jag att det är det häftigaste som finns. Nej, jag verkligen gillade eller ogillade det. Nej, men det visste jag innan att jag inte skulle... Varför åkte du dit då? Nej, för att jag tycker att Fredrik och Filip är mångfacetterat begåvade killar. Och att det kunde bli en bra grej. Vilket det blev också. Jag tyckte det var jätteroligt. Och till och med spela paria direkt sen där mot Bacon utan att kunna ett ord engelska. Alltså. Det var skitbra. Och nu svor jag, det får inte jag. Du, jo, det är ju häftigt med... dig och teater och jag tycker att man är verkligen med stolthet, det kan jag säga, med TV4 som nu gör tv-teater. Ja. Och du har gjort Gustav III som du både har skrivit manus och regisserat. Jag har bearbetat den bearbetat, för det är Sven de Blanc. Jag har regisserat och Sven de Blanc, jag har regisserat och jag gör kungen. Mm. Men du också, vi ska alldeles strax titta, men du har också sagt att det är ingen tillfällighet att du har valt Gustav III. Du har många gånger sagt till mig att du känner igen den här ganska ensamma men väldigt begåvade teaterkungen. Ja, ja, jo visst. Jag har ju kommit till... Det finns några män då, eftersom jag då är man då, så finns det några män i teaterdramatiken som jag har velat göra och som jag drar ett streck, som jag kan dra en linje. Alltså att de hör ihop, va? Det är ryttmästaren i Fadern, vilket är ganska, och så är det då Gustav III, och jag menar, de är egentligen till yttre väldigt olika män, va? Ryttmästaren går i stövlar med sporrar och macho och liksom hela köret, va? Och Gustav är ju liksom otroligt kvinnlig till sin... Det var ju bitvis på modet på den tiden, men han har också en otrolig kvinnlig skörhet i sig, va? Och ger mer plats för den, men han har också den slaktare i sig som ryttmästaren har, va? Så att, och sen så då Tycho Gabriel Glas, det vill säga doktor Glas, va? Dessa tre män. Men det är också, det finns en melankoli och det finns en utsatthet i alla de här som du plockar upp också. Ja. Som du känner igen dig i. Ja, oh ja.
som jag känt igen mig i hela mitt liv. Jag började läsa Gustav III när jag inte kunde läsa och satt i min morbrors knä och var 4 år och han läste för mig. Han läste hela svenska kungahistorien och mest fastnade jag då för den här, alltså det finns en kort historia då på 2 minuter. Jag undrar, vad fan blir det för grabb från Huvudsta så jävla liksom alldeles liksom fascinerad av en liksom sminkad teaterfjolla då, sådär va. Så läste Påvits, heter en kille som gav ut, killen eller herre, gav ut Gustavs brev eftersom han till 99% skrev på franska, va, översatte, så det är 20 år sedan, va, och då hade jag möjlighet att snacka lite med honom där och så vidare, och då berättade han om en händelse. Det är så, det är efter kriget mot Ryssland som vi visserligen vinner, va, emot hans kusin då, Katarina den stora och så vidare, va. Men det har bara för att han vill, han vet att Gustav II Adolf och Karl XII är de två som eventuellt då kan besegra honom, va, i historien framåt, va. Men han vill, bara för att någon stor krigarkung har han ju inte än så länge manifesterat sig som, men då gör han detta, va. Och han står där, va, längst fram på sin fartyg Amfion och låter då Armfelt sköta hela köret, va, för själv kan inte kriga, men han står där och kulorna viner och så vidare, och det hela blir ett fiasko och Sverige tvingas in i svensk Sund, en vik, va. Alltså det är fullständigt omöjligt, alltså det är bara kapitulation, va. Det är liksom 2 skepp emot Rysslands liksom 30 armader som kommer, va, ungefär, va. Det är inte exakta siffror, men ungefär. Då händer någonting, va. Då plötsligt, va. Och det där är också någonting som Gustav, när man ser hans historia igenom, att han har gudarna med sig, va, så vänder vinden, va, till Sveriges fördel, va. Och dessa liksom sketa 2 skepp besegrar liksom hela liksom ryska armadan och vi vinner kriget, men detta på bekostnad av att Sverige är alltså totalt i fattigdom, va. Stockholm är en sanitär olägenhet, va. Det finns inga pengar, det finns ingenting. Det är då Gustav börjar sälja ut pastorat, det vill säga Anders Karlsson vill bli greve Karlsson, visst, ja, men skriv på här då, och så kostar det 2000, va, alltså bilhandlarfasoner, va, minst sagt. Och det är där han sätter första spiken i sin kista, va, för nu blir adeln förbannad. Men så byggs då Hagapaviljongen först, va, för där ska han sitta och titta på när Versailles då, som ska spräcka Paris Versailles då, ska byggas, va. Hovdamen har lämnat hovet, det är kyla överhuvudtaget, man talar om den här kungen som bor i en stuga där ute istället för att bo på slottet och titta, och då så sitter han då med sina närmaste Armfelt, Skrödeheim, sin finansiella rådgivare och så vidare. Nu får vi göra kul. Spänn för slänas och åker upp till Solna krog som ligger ungefär där Bilja ligger nu, va. Och det gör de, va. Så Sveriges konung kommer in med ett sällskap på 10-12 personer och här äts det och allting och så vidare, och så ska det betalas. Och då så kommer Gustav vinkar till krögaren, jag har inga pengar, jag kan inte betala. Och alltså, det går inte att vara Sveriges regent och inte kunna betala, va. Det går inte, va. Därför älskar jag den här karln, va. Så han gör så, men jag fixar det här, va. Så linkar han ner då vanskap som man är i vänsterhöften och inte alls den tjusar koning som man framställt honom som. Linkar han ner längst Haga, va. Och ett oöppnat porträtt på Katarina den stora, sin kusin, som han har fått i offergåva då, efter vinsten då i kriget, va. Det här är jämnt då. Och så där, I love him. Liksom. Ja. Du, nu ska vi titta på när du spelar. Det är häftigt, eller? Ja, det är häftigt. Det är väl värt en applåd. Du, vi ska titta på när han spelar, när du spelar Gustav III, sminkad, som du säger, en fjollig sminkad teaterkung, men med en enorm kärlek till teatern. Och mot dig så spelar både din dotter och Henrik Schyffert i den här scenen. Ers majestät, mina
Blessyrer från kriget, ja. Så krig och krig i själva verket, herr baron. Att han har mage att ställa till mitt vulgärt uppträde i mitt förmak. Inte bara det, på det. Nej, han backar inte utan fortsätter framåt och anklagar sin konung för nonchalans. Och detta gör ni inför skröder. Hej baron, essen och liten kammarpas med öronen på skaft. Det är vad jag kallar stil, det är takt, det är gras. Ers majestät, jag ber... Ni tiger? Eller hade ni förklaringar? Jag har ingenting att säga, jag är förkrossad. Ja, men det hjälper inte mig nu. Det hjälper inte mig nu, nej. Det hjälper inte mig nu. Vad ska jag ta vägen? Vad ska jag med dig till? Vad ska jag ta vägen? Vad hjälper det mig nu? Jag har tillåtit er att sitta. Ers majestät, jag... Varsågod, sitt. Men ni har ju precis sagt att jag... Varsågod, sitt! Trash! Men vad säkert. Nå, vad talade man om där ute? Alleri, vad tar jag? Ers majestät, vi talade om oppositionen. Oppositionen? Perfekt, var det sant? Vad sa man? Att Ers majestät måste ingripa med kraft. Med kraft. Perfekt med kraft. Och vad ska jag göra då? Jo, ska jag gå och hugga huvudet av hela min aristokrati. Vad bra? Ers majestät, det viskar som ett attentat. Det måste ju få... Attentat, perfekt. Perfekt attentat. Och vad ska jag göra? Jag vet det redan. Jag går hit till lådan och där hoppar jag in och gömmer mig där. Ers majestät, det är dyrbara liv. Nej, men sluta nu. För vem är det livet så dyrbart? Vad ska jag ta vägen? Ska jag gå upp i rök? När herrarna glor på mig som basilisker? Ska jag krypa under jorden när någon fin i gadesfänrik griper till värjan? Ska jag bara ha en näska vjär när jag möter min drömmel till bror? Ers majestät! Det spelar inte så kär. Vad ska jag ta? Säg mig det vad jag ska ta vägen. Jag lever. Jag sover. Jag existerar här på teatern. Bra. Visas i TV4 den 11 augusti. Och Henrik Schyffert såg vi. Nu såg vi inte din dotter där, men hon spelar också med där. Ja, hon spelar kronprinsen sedermera Gustav IV Adolf. Hur var det då? Det... Jättehäftigt. Ja. Lite otäckt faktiskt. Alltså, i den åldern, så hon är 15. Hon stirrade bara rakt in i mig. Alltså. Det var fan. Det var... Ja, fan vad häftigt var. Och bra är hon. Och vacker är hon. Och fantastisk är hon. Och jag har en dotter till dessutom. Som också är, som är lika fantastisk och vacker och begåvad. Du, Torsten, det här du säger, den där... Tycker jag såklart. Som ja, det är klart du tycker. Men det är väl roligt att de går i dina fotspår när det gäller teater? Nej, det tycker jag inte. Teatern. Tycker du inte att de ska ägna sig åt teater? Nej. Felice, min äldsta dotter, frågade en gång... Du tycker inte vi ska hålla på med teater, pappa? Nej, det tycker jag inte. För att? För att, frågade hon. Och då säger jag så här, jo, du förstår, Felice, det är så att vi som håller på med teater, vi är lite ledsna. Och är vi inte det när vi börjar, så blir vi det. Men vad är, du skrattar åt det där, det låter väldigt sorgligt. Nej, men alltså, yrkesskrå, min värld, teatervärlden, som är den vackraste världen som finns, tycker jag. Va? Och samtidigt så är det en pina arslet, va? Ja, vad i helvete. Men den...
Alltså alla vi som håller på med det här, vi bär ju på någon form av sorg. Vi gör ju det. Det är därför vi har behovet av att berätta om oss själva genom andra människor. Men har den här sorgen som du har talat om så mycket lindrats med åren? Du är närmare 50, du verkar leva ett lugnare liv. Eller är sorgen kvar där i botten? Den är bottenlös, den sorgen.